Tjolololo alla mina fightplay-läsare. Dagens teknik går ut på att från halvgard ska jag attackera på fingerfår, benlås. Så här ser det ut. Så kommer jag hit och han håller inte ner mig här och jag har avstånd. Så istället att jag ska börja passera olika grejer så kan jag luta mig fram. Om han inte håller i mig så är jag fri. Då lutar jag fram, kör in min arm, greppar hans fingrar som en fingerfår, kopplar min handled och så drar jag. Så ser det ut. Hon klappar. Så gör det. Vi är här. Jag rullar sakta. Jag går in, kör in min arm, rullar, kopplar handleden, drar med foten. Och som en motor typ när man gasar, det är samma sak här. Så klappar han. Det var dagens teknik.